nu har jag precis kommit fram till min camping för helgen. Jag ska se, idag är det fredag den 14 augusti och jag har begett mig ut till västra sidan om Vättern. För nu ska jag ta och åka runt här lite grann. Dels vid Karlsborg och även och den här campingen heter Granviks camping och den ligger ungefär, det är promenadavstånd, kanske 400-500 meter ifrån Bjärknesundet som är ett sånt ställe som jag har velat se så länge. Det är en liten badvik där det är också kristallklart vatten. Då går man liksom bara ner en bit här. Så kommer man fram dit, så dit ska jag gå om en liten stund. Och det är 30 grader varmt ute, alltså det är så varmt. Och jag funderar på om jag ska ta upp min tarp. Eller jag vill ta upp min tarp. Men frågan är om jag ska göra det nu eller om jag ska göra det sen. Men jag tror att jag gör det nu. För jag kommer bli jättesvettig så kan jag gå och bada efter det. Och jag tänkte faktiskt att jag skulle göra en liten van tour nu. Jag har ju fått i ordning det mesta. Det kommer vara grejer jag kommer ändra på sen också. Men det är så här jag kommer ha det nu. Alltså en bra tag framöver. Så jag tänkte att jag skulle visa lite grann hur jag bor i min lillen. Men jag får börja med tarpen först. Först byta om till shorts. Vad har jag gjort nu? Och så måste jag till och med byta linne. Alltså det är för varmt. Alltså jag har min lilla... Där har jag min lilla sån här packkub som är så bra. Ja. Då har jag mina kläder på helgen. Så byta om först. Nu har jag fått upp grejerna till tarpen. Jag bara sätta upp det också. Tju. Nu är tarpen uppe. Bara utemöblerna som ska upp också. Men det tar jag efter badet. Men det här blir bra. Sitta här och mysa i natt. Eller ikväll menar jag. Mysiga tak. Och just det, och jag har silversidan utåt och den gråa sidan inåt. För skulle jag haft den gråa sidan utåt och liksom absorberar ju den mer värme från solen. Men har man silversidan utåt så reflekteras det tillbaka. Så det blir inte så varmt här under. Så det är jättetoppen. Nej, nu bada. Nu behöver vi gå. Jag går bara i tofflor. Men det skulle inte vara så långt dit så jag tror att det ska gå bra att gå i tofflor. Och det är så härligt. Alltså tänk. Och där är en vandringsled också. Så det finns massa vandringsleder här. Tänk att vi fick så här varmt igen. Och just det, jag sa att jag skulle vara här i helgen. Men det ska jag inte vara, jag ska bara vara här i natt. För imorgon så ska jag sova på ett ställe som är uppe på som en höjd. Och ser ni skogen? Och där man har utsikt över hela Vättern. Och det skulle så vackert att få vara där. Så har de en restaurang och det är bara få njuta av utsikten sen. Det ser jag verkligen mycket fram emot. Jag måste nog kolla vart jag ska gå här. Så jag går rätt. Det var lite skogsstig för att komma hit. Man kan ju gå på bilvägen också. Men jag går genom skogen. Jag tänkte först den här helgen att jag skulle åka ner till Småland. Till ett annat ställe vid en sjö. Jättefint också. Och dit måste jag åka någon gång för att den campingen verkar
Man får liksom ställa sig lite hur man vill. Eller inte hur man vill, men klättra över ståkosten. Men då kan man liksom välja lite mer fritt hur man vill stå. Och det tycker jag om. Jag gillar liksom inte när man står uppradad på en stor plan. Det känns alldeles för omysigt för min smak. Men så tänkte jag att jag kommer bli jätteuttråkad om jag bara ska sitta vid den här campingen hela helgen. Jag tänkte att jag skulle paddla lite kajak och sådär också, men sen så har jag velat se det här stället och den västra sidan av Vättern så länge, så jag bara nej, jag åker hit istället. Och så får jag se Karlsborg och Jo. Så blir det lite mer sightseeing och lite mer händelserik helg istället. Gud, jag blir helt andfådd. Jag får försöka sluta prata och lägga ner, andas lite, lägga ner kameran. Alltså måste träden välta precis över stigen? Kan de inte välja att välta åt ett annat håll? Kan man ju tycka. Undrar över. Jag tror det är första gången jag går i sandaler i skogen. Eller nej, det är det nog inte. Men typ. Men vad fint det var här. Kolla det här. Vad mysigt. Jättekaffe. Så man kan gå ut på himlen kanske. Men kolla vattnet. Wow, vilken ställe. Vättern. Det är så turkost. Men vad vackert det var. Jag har en känsla av att det kommer vara jättevarmt i vattnet. Att jag aldrig kommer vilja gå upp. Alltså vilket ställe. Och jag vill inte gå upp. Det är så mysigt. Och vattnet är alltså... Det är verkligen turkost. Klart. Superklart. Det kommer så här höga vågor. Och här är min lilla strand här. Men vilken plats. Alltså jag vet inte om man ser. Men det är klart vattnet är. Alltså man kan inte mina fötter. Mina fötter speglas inte mycket. Men det är superklart. Och liksom turkosgrönt. Ljust. Gud vad härligt. Lite namn. Nej, får gå och lämna kameran, ska jag ta några simtag till. Hoppas på att solen kommer fram också. Det är moln nu. Nu har jag badat färdigt. Men vilken plats det här är. Bjärknesundet. Alltså, ni måste komma hit.
Vad härligt det var att få bada här i det här vattnet. Och så just att man liksom kan hitta sin egna lilla klippa och bada ifrån och gå upp och ner. Kommer rätt höga vågor från Vättern. Nej, nu ska jag börja ta och gå tillbaka till bilen. Och lite små öar där ute. Men det här var så härligt. Nu ser man verkligen hur turkos det är. Jag plockar lite blåbär här nu bara. Och de är ju så goda nu. Och så efter badet här nu. Jag kommer att blåbär. Så var det så skönt för det kändes som att luften var lite svalare. Jag var så här helt, men kände mig så här sval och inte svettig och bara så här, gött liksom. Kom in i skogen här nu. Det kändes som temperaturen steg typ med 5 grader igen. Det är lika varm som innan. Men det får vara så när det är närmare 30 grader i luften. Det är härligt. Det är inte ofta vi i Sverige är bortskämda med det. Nu har jag kommit fram till bilen igen. Jag kommer till ordning lite grann här. Jag tänkte jag skulle visa lite grann min bil. Hela setupen och liksom om man försöker få med så mycket det bara går. Jag tänkte jag kan börja här ute. Och det här är ju en Toyota Pro Ace City Verso. Och City är att den är lite mindre. Och Verso betyder att det är liksom ingen skåpbil utan det är en familjebuss. Och den har 7 säten. Nu har jag tagit bort 2 utav dem. Ligger i förrådet och så sen har jag fällt 2 i mitten. Och det jag har som tarp här nu då. Alltså det är så mycket hemmabyggen med det här bygget. Men det funkar. Det är det som är huvudsaken. Ska vi se här. Den här tarpen. Det är bara som en duk med liksom sån här. De svarta. Jag tror den är 6 hörn. Eller 8. Det är kanske. Ja, så. Den är köpt på Amazon. Och den är, jag tror den är 3x3 meter. Och just det, jag kommer länka alla grejer jag har köpt på Amazon i beskrivningen också. Så finns de där om man vill kika på dem. Och de här stolparna då. Det här är inga tältstolpar. Utan det här är förlängningsskaft som man har när man målar. Jag har en från Rust och en från Biltema, det är därför de är olika färger. Men de funkar så himla bra. För de kan man ju liksom också då justera i längd. Och de blir upp till 2 meter långa tror jag. Och sen det jag har gjort här för att liksom få fast de här små svarta grejerna är att de här kan man ta loss. Och sen så har jag tagit en långbult med skruv på insidan och så mutter där och bara skruvat fast. Och det funkar hur bra som helst. Jag vet att sådana här tältstolpar kan kosta typ 500 spänn för 2 stycken. Och de här kostar väl, vad kostar de?
mindre än 70 kronor, 50 kanske, 40, jag vet inte. Det är liksom ingenting. Och det funkar hur bra som helst. Så nej, det är fynd. Sen har jag lite olika såna här tältliner. De korta där kom med. De här köpte jag på Biltema också. Och just det får jag absolut inte glömma. Så som tarpen sitter fast på bilen då. Det kan ju vara lite intressant att veta också. Då har jag gjort så här att jag har köpt också på Amazon. Ska vi se någon som syns bra. Här. Det är alltså väldigt starka sugproppar som sitter som berget. Alltså det har suttit i storm nästan och hållit. Som jag liksom bara, ja, man får verkligen så här rengöra ytan. Jag brukar ta en liten våtservett och bara torka av. Och så får man verkligen så här liksom trycka till den och sen ska det är som en spak man drar ner liksom. Och då, alltså det sitter så bra. Så jag har 3 stycken sådana. En där. Och så sitter väl en. Jag ser inte jag där. Ja, men där sitter den i alla fall. Man ser där. Och så en här bak. Så sitter tarpen fast. Och det funkar så bra. Jag har funderat på om man skulle skaffa en till sån här stolpe. Eller en förlängningsskaft till. Jag har ju den 3:e där, men har inte behövt sen. Men jag är så nöjd så. Och nu köpte jag en sån här termacell också. Och den har en lampa. Jag ska se om jag kan sätta på den. Ja, en lyser lampan också. Så jag hoppas jag ska slippa alla myggoknott. För den ska tydligen skydda 20 kvadratmeter. Och det verkar ju som att de ska funka bra. Så det hade ju varit helt fantastiskt. Nu är ju verkligen liksom skogen liksom. Och här är det ju mycket mygg och knott. Och det är vindstilla och varmt så. Det där var glad att jag köpte. En till grej som jag tänkte jag skulle visa här nu också. Jag har ju faktiskt inte satt upp min säng än. Jag kom direkt från jobbet nämligen så jag har inte hunnit göra det. Jag har bara tagit med mig allting. Så jag tänkte då kan jag ju faktiskt passa på att visa hur jag gör det. Det kanske kan vara lite intressant att se också. Så ni får följa med när jag sätter upp min säng. Så, nu är sängen uppe. Jag har inte bäddat än men det gör jag sen. Och det här är ju då bara en sån här tältsäng. Eller solsäng, man ska säga. Som är helt ihopfällbar. Supersmidig. Den tar liksom ingen plats, den blir helt platt när man fäller ihop den. Och den är 60 cm bred ungefär. Så den är ganska smal. Och då har jag, dels har jag en vikbar madrass från Jysk. Men sen så är det, ja de här grejerna var ju inte det bästa på den här sängen. Så att jag har liksom tagit dyner. Och bara liksom så att man kommer upp lite mer. Och det blir alltså, det blir jättebekvämt. Jag sover så bra. Jag har så mycket problem med min rygg, att jag får ont i ryggen när jag liksom sover för att jag sjunker ner liksom med höften. Men här, nej, jag får ingenting här. Jag sover jättebra i lillen. Sen så vilar ju då främre benen på ryggstolen här. Simma ryggstödet menar jag, inte ryggstolen. Och det jag har gjort här nu också då är att jag har satt såna här. Det här är ett liggunderlag som jag har klippt och tejpat ihop här så att det ska liksom bli lite mer, så att det inte ska liksom fara så mycket. Och så har jag en sån liten halkskydd där också. Så att det är liksom stabilt och det är jätteskönt. Samma sak där. Och så sen också att det är lite högre där så att bara liksom lagt en sån här, det här är en gardin som jag inte använder. Det funkar jättebra att komma upp lite grann. Det är mycket såna här små enkla lösningar.
Sen har jag ju gardiner för de här sidorutorna. Jag ligger där. Och de sätter jag fast med, det här är såna här klämmor på en krok. Men så man kan fokusera. Där är jag. Och den här kroken, man kan liksom böja den lite grann. Så har jag bara liksom klämt in den i, det är ju som en list här. Så där sitter den. Jättebra. Och bara liksom klämmer jag fast gardinerna. Eller gardinen i de här. Jag kan se om jag kan få med det på film också, så får ni se hur det ser ut. Så blir det. Så skyddar det liksom, ja, jättebra mot insyn. Och så sen så har jag ju gardiner på de här fönstren också. Så jag kan visa här då. Där har jag satt fast en blompinne. Alltså det är sådana enkla hemmalösningar på den här bilen. Men de är ju liksom lite spetsiga. Så den har jag bara tryckt in där. Och den andra, där har jag såna, jag vet inte vad det heter på svenska, jag tror det heter paperclips på engelska. Och då är det såna här, så man kan, men sådana som man liksom sätter fast papper med. Som jag också bara tryckt in. Och så sitter den pinnen i liksom, är fastklämd i den här klämman. Och så har jag mina gardiner. Så, som jag kan dra för här. Funkar både som myggnät och insynsskydd. Sen är ju rutorna tonade också, så att det blir liksom, det gör ju också att det blir lite insynsskydd av det också. Och så har vi ju framrutan också. Och där har jag faktiskt använt, det är så isoleringsfolie som jag också köpt bara på Biltema och klippt liksom så att det ska passa fönsterrutan. Sen har jag satt fast dem med, eller satt fast den här med sån här kardborreband som jag klistrar fast på. Släpper limmet här. Gud, jag får nästan 2 händer. Ja, men ni fattar ju det. Det är kardborreband som man sitter fast här. Och lite överallt här runt. Det enda dumma, är att så fort det blir varmt på rutan så smälter liksom klistret så att de här kardborrebanden lossnar från rutan. Men får jag se om jag hittar någon lösning på det någon gång också. Och så sen då så tycker jag inte att det är så vackert med det här silvriga isoleringsfoliet. Så jag har faktiskt bara tagit en sån här dekorplast som jag hittade på nätet. Med ett litet blommigt mönster som jag hittade som jag tyckte var så fint. Och klistrat fast eller tejpat fast, det är som självhäftande. Så ser det lite finare ut på insidan. Men på utsidan är det ju, ska vi se. På utsidan är ju det silvriga. Och det är också för att liksom reflektera bort ljus så mycket det bara går. Egentligen ska man ju ha det reflekterande på utsidan för att få bäst effekt, för annars liksom hinner ändå värmen åka in i bilen. Men ja, jag har så här så länge. Och här ser man ju lite, här sitter de. De har lossnat lite så att de sitter lite skevt. Just det, jag kom ju på en grej som jag missade att få med. Och det är ju den här takboxen. Eller takbag kanske man ska säga att det är. Den har jag köpt på Amazon. Och den är så praktisk för att den är liksom ihopvikbar och man behöver inte ha takräcke för att sätta fast den. Jag ska se om jag kan göra så här. Så. Det
är som en väg och så spänner man fast den liksom med sån här spännband. Och nu så har jag spänt fast den där då i det räcket, men det räcket sitter ju fast i bilen liksom. Men sen så satte jag fast det till takräcke här bara för att jag vill få kunna spänna fast det liksom här fram också. Och den är så smidig och praktisk och den blir jätteliten när man viker ihop den. Alltså jag kan visa på andra sidan. Den har ju som dragkedjor som man kan öppna den då. Där är en dragkedja. Och det är 2 stycken dragkedjor och så kan man liksom öppna upp den hela vägen. Sådär. Och där har jag kajak, lite utemöbler, grill och min tarp bor där i. Men så den är supersmidig och praktisk så man slipper liksom ha stora grejer i bilen. Men jag tror jag får göra resten av vantouren imorgon. För nu börjar klockan bli mycket. Och jag vill bara sätta mig och njuta av kvällen och värmen. Och så ska jag sitta här med min lilla sån här mygglampa. Hoppas att den funkar. Men stanna jättegärna kvar för att imorgon kommer det bli massa roligt också. Och fortsättningen på vantouren då. Så om vi inte ses mer, jag kommer säkert filma lite mer, någonting mer ikväll också. Men annars så säger jag godnatt. Då ses vi imorgon. God morgon. Idag är det lördag. Och jag tänkte jag skulle bege mig ner mot Karlsborg. Tänkte jag skulle åka förbi Karlsborgs fästning. Men det smäller och det skjuts och det håller på åt det hållet. Så jag tror att militären har någon övning där idag. Så jag vet inte hur det är om man kan komma dit då. Det märker vi. Jag var bara tvungen att stanna här vid Göta kanal. Mysigt. Jag kommer fram till Karlsborg. Och det verkar som att jag körde förbi en skylt här nu på vägen där det stod Perstorps skjutbanor. Så det var säkert där skotten kom ifrån. Och Karlsborgs fästning har öppet, såg jag på Google Maps. Så det är lugnt. Så här. Strömkanalen från 1400- och 1500-talet. Vadstena kloster. Ägde Forsviks gård. Ja. Det här är så svensk sommar för mig. Göta kanal, husbilar, camping. Jag älskar det här. Rödbetor. Vilken tur vi hade där, jag körde precis över. Ja, det var de som skulle åka där. Så.
Släng ut raggen älskling. Nu! Och jag tänker bara på SOS Seglarsällskap. Jag vet om Sällskapsresan. Nu är jag framme vid Karlsborgs fästning här. Och det är lite så här, lite osäker på, jag får vara väldigt försiktig med vart jag filmar nu. För det är mycket såna här skyddsområden där man inte får filma. Så jag inte hamnar i finkan. Det var väldigt mycket folk här idag. Nästan helt omöjligt att få en parkering, men jag lyckades. Ja, och en badplats också. Mycket. Jag ser, nu går jag bara lite grann. Se om jag kan ta mig ut på udden här också, för det skulle också vara något fint ställe där. Och så får jag väl gå igenom Karlsborgs fästning på tillbakavägen. Måste känna på vattnet. Nej. Så. Det är så många såna här fina stränder. Så överallt här vid Vättern. Nu går jag längs med udden. Jag tänkte jag skulle gå längst ut. Det ska finnas någon fyr där som var lite fin att titta på. Men vad mysigt ställe. Oj, där small det. Jag vet inte om det hördes. Där smärlar. Jag vet inte var det kommer ifrån. Så jag kan gå på stenarna. Oj. Ah. Ma. Det är liksom så lugnt och vindstilla. Nej, jag måste gå ut i vattnet. Ja. Okej, de här stenarna var ju inte jättelätta att gå på. Och det var halt. Så det här kanske var en dum idé. Kom ut i solen här. Oj, smallingen. Gud, vad händer? Men vad mysigt. Jag fortsätter gå här. Jag ska åka till Karlsborgs fästning och titta på fästningen, och så fastnar jag i skogen och sjön istället. Nej.
Ja, här framme är fyren. Där har vi den. Längst ute på udden. Nu börjar jag närma mig turiststället om man säger så. Alltså jag får se hur mycket jag filmar för det är typ sån här skyltar lite överallt. Att man inte får ta kort och grejer, men ja, här är det inte i alla fall. Men jag ska se om de har någon sån här, man kan ta någon fika eller någonting. Jag hade behövt äta lunch. Vad coolt det här. Garnisonskyrkan heter det här. Då har de museum och grejer som man kan gå in på. Nu har jag kommit fram till fästningstorget. Karlsborgs fästning. Jag ska se vad det står. Välkommen till Karlsborgs fästning. 1819 började den byggas. Den lades ner 1925 och avrustades 1928. Och nu är det utbildningsplats. Nej, nu går jag tillbaka till parkeringen igen. Så tänker jag att jag åker vidare till jobb och ser om jag kan ta någon lunch där. Och sen så ska jag ju till The View heter den. En ställplats med fantastisk utsikt.